35-38. Sen två storlekar, litet hänglås och stort hänglås. Så lös ekvationen. Vi skulle ha A där då. Då har vi 100, subtraherar med x, subtraherar med parentesen. 2x minus 2 minus 4 då är lika med 32. Så har vi 100 minus x, subtraherar med 2x, adderar med 4. Alltså vi har negativ före parentesen, så vi multiplicerar in den. Så får vi negativ och positiv, så fick vi negativ. Negativ och negativ fick vi positiv. Är lika med 32. Då har vi 104. Alltså 104 är 104. Så negativ 3x. Negativ 1 och negativ 2 är negativ 3. Är lika med 32. Om vi multiplicerar, om vi subtraherar båda led med 104. Så att den här blir 0. Så har vi negativ 3x. Är lika med, vad blir det? 2, 72, negativ 72. Dividera med 3, negativ, och negativ 3, så fick vi x är lika med, blir det 2, 24 kronor kan jag säga direkt nu. Därför att x är den priset kanske för inte kanske, priset för den här litet hänglås då, 24 kronor. Vad beskriver ekvationen? Jo, vad beskriver den? Du har 100 kronor, kan jag tänka. Och köpte ett litet hänglås och köpte en stor hänglås. Och då fick jag 32 i vad heter det nu då? 32. 32 kronor tillbaka. Så är det. Så tillsammans det skulle kosta, vad blir det? 68. Tillsammans. Så om det här är 24. 68 minus 24. Så har vi 4 och 44. Så den här är stort hänglås skulle kostar 44 kronor. Och det var B då. Och C. Hur mycket kostar ett stort hänglås? Har vi redan räknat så det ska vara 44